börja med att tacka så väldigt mycket för att bli inbjuden här till att delta i Europaforum Norra Sverige. Det är väldigt kul att se så här många människor som är särskilt intresserade av EU-frågor i dagens läge. Dessutom så ska jag inte bara tala, utan jag ska också ingå ett EU-handslag med er efter jag har sagt lite ord här. Det är jättekul att möta ett sånt engagemang som ni visar. Det är väldigt inspirerande. Det är inte likadant på alla ställena. Jag kommer precis från ett möte på Baldersgymnasiet. Ni som inte är från Skellefteå vet inte vad det är, men det är ett jättefint gymnasium som är nyrenoverat. De har en enorm, vad ska man kalla det för, idrottssal som liknar sån där som det är i amerikanska collegefilmer. Och det hade kommit 500 elever från skolan där och från Brännaskolan. Och de deltar, de är nya som Europaparlamentets skolor i ambassadörsprogrammet. Och det var jättekul. De satt där. Först var de liksom sådär aktivt tysta och lyssna. Och sen hade de massor med frågor. Så att jag känner mig helt upplyft av det där. På de här ambassadörsskolorna så finns det då lärare som får särskilt material och de får då hela tiden information från Europaparlamentets kontor och så vidare. Så det är väldigt kul. Att starta det här programmet, det var en av de åtgärder som Europaparlamentet åtog sig när vi ingick EU-handslaget i början av december. Då ingick jag även ett handslag med arbetsmarknadens parter och med EU-kommissionens kontor i Sverige. Men det här, det blev mitt första EU-handslag utanför Stockholm. Och därför så känns det extra roligt att ingås med Europaforum Norra Sverige. Ni har utarbetat här en välfungerande metod för att samarbeta kring frågor som berör er gemensamt i förhållande till EU. Och det behövs väldigt många mer forum av det här slaget. Innan jag går in på vilka åtgärder som regeringen kommer att åta sig i dagens EU-handslag så tänkte jag sätta det här delaktighetsarbetet i ett bredare sammanhang och prata om varför det är så viktigt. Titta, vi får bild, inte bara ljud, bild också, fantastiskt. Men jag börjar med att när jag tillträdde som EU-minister för 9 månader sedan så kunde man ju inte drömma om hur dramatiskt det skulle bli. Därför att jag, precis som alla andra, jag trodde ju att britterna naturligtvis skulle vilja vara kvar i EU. Men bara en månad senare, alltså på midsommarafton, så röstade de ju nej. Och då var jag på ett ministerrådsmöte i Luxemburg. Och när jag gick la mig på kvällen då sa de i radio och tv att ja, men, allting tyder på att det blir ett ja. Så det var ju ganska bra. Det påminner om amerikanska valet. Jag kände också att det var ganska bra när jag gick och la mig då. Och min man kom in 4:00. Det går åt helvete. Men det var i alla fall på morgonen på midsommarafton fick jag ett sms från en av mina medarbetare som sa att liksom britterna röstar nej, de lämnar EU. Och jag tänkte, men det är inte sant. Och jag gick upp och drog för gardinerna, liksom tittade ut alla Luxemburg. Jag tänkte, nej men nu måste vi kavla upp armarna. Vi måste verkligen fortsätta med det här EU-bygget. Fast att ett av de största länderna som bidrar med 13% till EUs budget faktiskt kommer att lämna. Men Brexit, då trodde ju många att jaha, nu kommer det att bli domino. Nu kommer det att vara Frexit och Svexit och Nexit och allt möjligt. Men det blev inte så. Utan faktum är att i nästan alla andra EU-länder så har stödet för EU gått upp efter Brexit. Och jag tror att det till stor del beror på att Brexit har fått många att börja diskutera om varför har vi egentligen EU? Varför är vi med i EU? Vad betyder det? Och det här med att inte Theresa May själv fick bestämma om utträdet utan att parlamentet måste göra det därför att EU ger så många individuella rättigheter
Det var anledningen. Så många individuella rättigheter. Och alla de rättigheterna kommer att tas bort från de brittiska individerna. Och det betyder att det måste parlamentet göra. En regering kan inte ta bort så mycket rättigheter som det faktiskt innebär att vara medlem i ett EU-land. Vi tar för givet så många saker med EU-medlemskapet. Till exempel så den fria rörligheten, att vi kan åka och studera och jobba och allt möjligt. Och dessutom för sjukvård, man vet till exempel. Jag brukar berätta om min egen son som just nu studerar i Exeter i sydvästra England på en sån här Erasmus-utbildning. Och när vi fick den här brevet, eller han fick, men jag och min man, vi kastade oss över brevet och skulle läsa naturligtvis. Då handlade nästan hela brevet om Brexit. Och där det stod liksom att vi vet inte, det här kommer förmodligen inte att kunna finnas kvar när vi är Brexit. Men du hinner gå din termin innan Brexit är. Och det tar man ju för givet nu liksom, att det här stora. Innan dess så åkte han direkt efter gymnasiet, så åkte han över och gick och knackade dörr på en massa såna här små affärer och sådär. Och fick jobb på en ekologisk snabbmatkedja. Massor med ungdomar utnyttjar den möjligheten och får då erfarenhet av att vara i ett annat EU-land. Sånt försvinner ju. Och dessutom så har vi ju 100 000 svenskar som bor i Storbritannien nu och 1 000 företag. Jag kommer att återkomma till det. Men framförallt så är det ju de ekonomiska fördelarna för hela landet med EU, den inre marknaden. Vi glömmer bort hur otroligt viktigt det är för vår tillväxt och våra jobb. Alltså 70% av den svenska exporten går till den inre marknaden. Och exporten i Sverige är motsvarande hälften av vår BNP. Hälften av vår BNP och 70% går till den inre marknaden. Och det är ju för det är så himla enkelt. Och då kan man bara tänka på, vi gjorde en sån här, lät kommerskollegium göra en utredning av alla svenska företag. Var det var svårast att exportera? Var vi kunde hjälpa till som regering? Det svåraste landet var Norge. Och då tror vi ju ändå att Norge, de är ju nästan EU-medlemmar. Men de har inte tullfriheten. De har all den här otroliga byråkratin. Och det gör att svenska företag, som nu är Norge, vårt näst största exportland, men det skulle kunna bli mycket, mycket större om de inte hade allt det här krånglet. Det har jag berättat varje gång jag har träffat de brittiska ministrarna. Jag har ju träffat deras brexitminister både i London och i Stockholm och handelsministern och andra. De tror ju att det kommer att bli så himla lätt. Jag tar bara Norge-exemplet så räcker det. Så att EU bidrar till ökad tillväxt och jobb i Sverige. Och dessutom så tycker jag man får inte glömma det här att EU är ju också en gemenskap av värderingar. Vi har ju hela den här frågan som ni vet är högaktuell just nu med Polen, där de inte följer EUs regler när det gäller en rättsstat och där de har politiserat högsta domstolen och så vidare och så vidare. Och igår kom ju deras svar på EUs kritik att de struntar i den. Och nu ligger frågan så att säga vad kommissionen ska göra och sen kommer det till oss i rådet. Det är väldigt, väldigt intressant hur den här frågan kommer att utveckla sig. Men det kom en tjej från Brännaskolan idag och efter liksom, när jag hade pratat och så sa hon liksom, ja, jag fick inte ställa min fråga, men vad händer om vi inte har EU mer? Vad händer då? Och då sa jag ungefär till henne, ja, inte minst just nu när vi lever i en så orolig tid, när det är så mycket som känns som att det inte är som innan. Vi har Trump i USA som liksom vill gå in till en nationalistisk syn, som vill ha protektionism,
som inte erkänner att klimatförändringar finns och så vidare och så vidare. Jag behöver inte dra upp det. Vi har en utveckling med fler och fler nationalistiska partier. Vi kan få Marine Le Pen som kan vinna det franska valet. Vi kan få Geert Wilders om ett par veckor som kan bli största parti i Holland. Alltså vi har väldigt mycket som går i en riktning som inte är samarbete och gemensamma lösningar utan som är enskilda lösningar för enskilda länder där vi mer eller mindre så här, tänk om America first. Och vad ska vi säga då? France first, Germany first, Belgium first, Holland first. Ja, det gjorde man på 20-talet. Och jag behöver inte berätta för den här församlingen vad det ledde till. Och där har vi ju EU som en mur mot att detta händer. Och det tror jag är så väldigt, väldigt viktigt. Krig och konflikter kan komma. Det skapar stora migrationsströmningar. Vi har klimatfrågorna som vi inte kan lösa själva. Vet ni att november så var det 20 grader varmare på Arktis än det någon gång har varit. 20 grader varmare. Och det förnekas då från en av världens viktigaste länder. Samtidigt så är det ju så att i Sverige så går det ju faktiskt bra nu. Alltså vi har 150 000 nya jobb. Vi har den lägsta långtidsarbetslösheten på flera år. Vi har den högsta sysselsättningsgraden som Eurostat någonsin har uppmätt i något EU-land. Vi har en ungdomsarbetslöshet som har sjunkit till den lägsta på 13 år. I stort sett har vi ingen arbetslöshet för svenskar. Men vi har en ganska hög arbetslöshet för invandrare och flyktingar som har kommit. Det är en sån sak som är ett väldigt stort, en stor utmaning. För det kan ju dra landet isär och vi måste klara den utmaningen. Jag tror också att vi redan har bevisat sig i många länder, inte i Sverige än nej, men i många länder på att just de här ökade klyftorna är väldigt farliga för länder. Det kom en väldigt viktig, eller viktig, det vet jag inte, men det var en väldigt intressant rapport i somras från det här konsultbolaget som heter McKinsey. Och den hette Poorer than their parents? Frågetecken. Och den visade då att av de, det var väl 25 mest utvecklade länderna, så mätte man om man hade fått någon löneökning. Och mellan 94 och 2005, då hade 2% samma lön eller sjunkande lön. Så gjorde man samma mätning mellan 2005 och 2015. Då var siffran 65% som hade samma eller sjunkande lön. Och det skilde sig då emellan, alltså i Italien och USA och så var det uppemot 80-90% som hade samma eller sjunkande lön. Sverige var bland de bästa, vi hade 20%. Men ändå, om nästan alla människor får det sämre, då är det klart att det blir en stor frustration och en ilska. Vad ska man göra av den? Jo, en sak det är att börja bli fientlig mot politiker som inte fixar det här. En sak är att vara emot globalisering. En sak är att rösta mot handelsavtal, för det kan du i alla fall rösta mot. Och du får spänningar som är allvarliga för ett samhälle. Det är väldigt viktigt att vi står upp mot den här populistiska och nationalistiska vågen. Och jag tror att EU är ett väldigt viktigt verktyg för det. Men EU måste, för att inte den här frustrationen ska ta uttryck mot EU och anti-EU, leverera. Man måste leverera resultat. Och jag tror att det är både i de stora frågorna och i de små frågorna. Men i frågor där nationerna inte själva kan fatta besluten som gör förändringarna.
I regeringen så har vi ju tre stycken prioriteringar för EU-arbete. Det är jobb och tillväxt, det är energi, miljö och klimat och det är en säker migration. Och jag tror att det är väldigt viktigt att på alla de här områdena så måste EU leverera. Jag börjar med att ta lite grann om tillväxt och jobb. Som jag sa innan så är den inre marknaden och exporten inom EU helt avgörande för att 1,4 miljoner svenskar ska ha ett jobb att gå till. Så många är det som är för exporten. Men samtidigt så kan vi inte bara se på tillväxt och jobben ur ett sådant perspektiv, utan vi måste också se det, de jobben som skapas av tillväxt och så vidare, den rörligheten som finns, gör det att det är schyssta villkor för de som arbetar i de här företagen. Och det är det inte alltid. Vi har fört en ganska lång kamp nu, 13 år faktiskt, för att få ett nytt direktiv. Jag brukar inte använda svåra ord, men utstationeringsdirektivet heter det. Det betyder att EU-medborgare som jobbar i ett annat land, de är utstationerade. Och frågan har då varit, vad ska de få för villkor? Och det vi har sagt hela tiden från den här regeringens sida, det är att vi kan inte ha en tävling i lägst lön. Det kan inte vara så att de arbetstagare som erbjuder sitt arbete till lägst lön är de som får jobbet. Därför då kommer det bara gå neråt. Då kommer klyftorna öka ännu mer och då får du alla de här stora problemen igen. Utan du måste konkurrera med kunskaper och know-how och så vidare, men ha samma löner som du har i det landet där du är. Ylva Johansson som arbetsmarknadsminister har jobbat väldigt mycket med det här och kommissionen kom ett nytt förslag till det här utstationeringsdirektivet som inte var bra. Men hon lyckades genom ett enormt starkt lobbyarbete och få med sig flera andra länder få ett nytt förslag som nu är bra. Detta presenterade hon nu och en ny lag som gör det möjligt att vidta fackliga åtgärder också för utstationerade arbete. Och hon hade faktiskt med sig det stora byggbolaget Peab. Så det är inte så att det bara är fackförbund som vill ha ordning och reda på arbetsmarknaden, utan också företag vill ha ordning och reda på arbetsmarknaden. De här frågorna är så viktiga för oss att statsministern och kommissionens ordförande Juncker har kallat till ett toppmöte i Göteborg den 17 november. Och tanken är att regeringschefer och arbetsmarknadens parter och andra som är involverade då ska kunna diskutera de här arbetsmarknadsfrågorna och sociala frågorna. På engelska heter det faktiskt Social Summit for Fair Jobs and Growth. Så det är väldigt viktiga frågor för oss. När det gäller klimatet, då är det ju så att det hade inte blivit något Parisavtal om klimatet om inte EU i slutändan hade lagt in hela sin politiska tyngd och massor med pengar. Sen hade Obama också en positiv roll i det där som vi tyvärr nu inte har längre med den nya presidenten i USA. Utan det är ju snarare tvärtom. Det viktigaste nu är att se till att det här Parisavtalet blir genomfört och att det inte bara är en massa ord på ett papper. Bland annat så handlar det om ett starkt system för utsläppsrätter som ger en långsiktig styrning mot lägre utsläpp som är bra för miljön. Den sista prioriteringen handlar om migration. Och där handlar det framförallt om att när det är sånt läge i världen som det är med det här förfärliga kriget i Syrien och det kommer massor med flyktingar, då måste vi ha ett solidariskt system i EU för att ta emot de som har rätt till asyl enligt internationell rätt. Där har vi ju misslyckats som EU.
Nu när jag åker på ministermöten så har de börjat prata om att vi kan ha en flexibel solidaritet. Eller vi kan ha en effektiv solidaritet. Och i min värld så finns det bara solidaritet. Antingen så är man solidarisk eller så är man det inte. Men det kräver ju för att vi ska kunna klara av det här att det inte bara är Tyskland och Sverige som tar emot flyktingar med asylrätt. Och det har inte EU klarat. Fortfarande så är det jättestarkt motstånd från flera länder. Vi har klarat av några saker. Vi har nu en ny fungerande gränsmyndighet som ska klara EUs yttre gränser. Och vi har det här politiskt jättesvåra men nödvändiga avtalet med Turkiet som har gjort att flyktingar får stanna i Turkiet och de som har asylskäl där får de möjlighet att åka över till EU. Men det har ju stoppat döden mellan Turkiet och den östra rutten. Nu har vi kvar Libyen-rutten. Ni vet, de kommer där och många dör på Medelhavet. De flesta av dem som kommer den vägen har inte asylskäl. Det är ungefär någonstans 15% eller sådär som har asylskäl. Andra som kommer den vägen söker ett bättre liv. Och det är naturligtvis inget fel i att söka ett bättre liv. Men du har inte rätt till asyl för att du söker ett bättre liv. Och då måste vi se till att försöka på olika sätt hjälpa de libyska gränsstyrkorna så att inte folk tar sig över med de här förfärliga flyktingsmugglarna som skickar ut folk i båtar så de dör på Medelhavet. De flesta som kom från den andra rutten, det var ju från Syrien, så de hade ju asylskäl. Jag tror också, nu ska jag göra min lilla test som jag brukar göra nu är ni EU-människor så ni kanske är bättre på den här testen än vad andra är som jag pratar för. För jag tror också det är viktigt att man gör sånt som människor har nytta av liksom i vardagen. Eller kanske inte bara nytta, kanske har lite kul av i vardagen. Men som man inte kan klara själv. Så då frågar jag först, hur många vet vad roaming är? Upp med en hand. Nästan alla. Vet ni att nu har vi fattat beslut så den 15 juni kommer det att avskaffas. Och jag tror att det är en sån där fråga som många tycker är väldigt bra. Hur många vet vad portabilitet är? Typ 10. Då ska jag berätta vad det är. Portabilitet har vi nämligen också gjort någonting åt. Det handlar om att när man köper en tv-tjänst till exempel som Netflix eller HBO. Det vet ni vad det är. Då kan man ju titta på bra serier där. Till exempel The Americans kan jag tipsa. Eller Game of Thrones eller annat. Men när du åker ut från det landet där du har köpt dig, till exempel att du har en weekend i Barcelona eller du har en semester i Mallorca eller någonting, då kan du inte kolla på det längre. Därför att det gäller bara i det landet du har köpt den. Och det är ju jättedumt. Så därför så har vi nu beslutat att det ska bort. Så på kortare resor. Så när man tar då med sig sin iPad eller så till sin semesterresa eller weekend i EU, då ska man få tillstånd att följa de tjänsterna som man faktiskt har betalt för. Det ska inte vara stopp vid landgränsen, det är stopp vid EU-gränsen. Och det tror jag är en sån där sak som framförallt de som kanske är lite yngre och använder sina iPad mer än vad de tittar på tv bara, tycker är jätteviktigt. Tredje nu här, kollen. Vet ni vad geoblockering är? Det var ännu färre. Det var typ 8. Geoblockering, det innebär att man geografiskt blockerar varifrån en dator kommer. Och det betyder att om du ska åka utomlands för att vara på något evenemang. Det kanske är så man har sparat ihop pengar för man vill kolla på Zlatan i Manchester eller man vill gå på Disneylandet eller man vill gå på en konsert som inte kommer till Sverige utan bara utomlands. Om du ska köpa det på nätet så är det så att idag
så kan du stoppa och ge ett annat pris när de ser att din dator är från Sverige. Och då kan det vara så att då kommer du från Sverige så kostar biljetten till vattenlandet, då tänkte jag åka 20 euro. Men kommer du från Bulgarien så kostar det 10 euro. Men ingen skulle ju drömma om du kommer till vattenlandet där i Spanien till exempel på semester. Så frågar de ju inte i kön, kommer du från Sverige? Ja, då kostar det 20 euro. Kommer du från Bulgarien, då kostar det 10 euro. Utan då är det ju naturligtvis samma pris. Och detta kommer också att förändras när vi kommer att genomföra det här förslaget. Och det är också så att hittills är det så att du kan inte gå in. Har jag inte mer tid? 5 minuter? Ja, men jag har ju inte hunnit hälften. 7 minuter? Okej, okay. Jag hinner lite mer. Om du till exempel ska köpa en klänning som du vet de har i en kedja, till exempel Zara kan vi säga, eller någonting annat. Men så vill du titta på vad kostar det i andra EU-länder. Och då kan de, när du går in och försöker titta vad kostar det på den spanska sidan. För du ska åka dit så att du vet att du kommer att vara där. Då kastar de dig tillbaka till den svenska för du får inte se att den är mycket billigare där. Eller om du kollar på tyska sidan, kastar de tillbaka till svenska för det är mycket billigare där också. Det är geoblockering och det kommer att förändras och förbjudas. Och det är sådana grejer som jag tycker, precis som det är viktigt att man har klimatfrågor, migrationsfrågor, freden, rättsstaten. Så det är viktigt att EU också gör sånt som är direkt beroende av för människors direkta vardag. Det som jag tycker är lite tråkigt och som jag kan få spara på, det är ju liksom att telefonbolagen vill ju naturligtvis inte ha det här att man inte ska få roaming längre. Men när man sen bestämmer sig för att det ska bort, då börjar alla telefonbolagen att annonsera. Telenor har inte längre roaming i de baltiska länderna. Och alla tycker, hurra vad de är bra i Telenor. De har inte gjort någonting om det inte hade varit för att EU hade tvingat dem till det. Fast vi har ju inte sånt. Vi är ju jättedåliga på att berätta att det här är EU. Det här är inte Telenor eller Tele2 eller Tele4 eller Tele5 eller vad de heter. Alla bolagen. Det är EU som har gjort det här. Men de cashar in att medborgarna tycker att det är ju jättebra. Och där tror jag också att vi måste hjälpas åt. Vi som liksom ändå är för EU-medlemskapet. Och vara bättre på att berätta allting som EU gör. EU-samarbetet måste se till att bli mer känt. Det måste vara mer information. Det måste vara mer delaktighet. Och det är därför jag har satt igång det här arbetet med handslag. Och då säger jag att när vi fick den här utredningen på hemmaplan så såg vi ju informationen var dålig, kunskapen var dålig, inflytandet var dåligt. Vi måste göra någonting åt det. Men regeringen klarar inte det själv. Utan vi måste ha hjälp. Vi börjar med att ha ett handslag med parlamentet. Sen ett handslag med kommissionen. Och så ett handslag med arbetsmarknadens parter. Och då sa vi att vi åtar oss att göra det här från regeringens sida. Om ni kan ställa upp med någonting. Nu hinner jag inte dra allting vad vi ska göra. Men till exempel, bara som några exempel, så har vi börjat leverera från regeringens sida. Jag har hållit det första EU-sakrådet. Det är nu en metod för att bjuda in de som är särskilt berörda av en viss fråga mycket tidigare än remissförfarande och sånt. Så vi hade förra veckan 2 EU-sakråd, ett om EUs framtid, EU 2020, och ett om det stora tjänstepaketet. Och så satt vi flera timmar och diskuterade vad är bra och vad är dåligt. Vi har nu planerat 10 sådana sakråd om olika EU-frågor. Vi också, jag kallade in 40 stycken generaldirektörer från myndigheterna. Det visade sig att 8% av myndigheterna hade information på sina hemsidor om vad de gör i alla de kommittéer och råd och grupper och allting som myndigheterna är. De har liksom inte tyckt att det var, jag vet inte varför de inte tyckte, de har i vilket fall som helst inte informerat ens på sina egna hemsidor om vad de gör.
finns inte information där. Sånt måste de ju ändra på. De tar inte in möten med sådana som är berörda av besluten. Sånt måste de ändra på. Och det står inte ens protokoll eller rapport eller någonting. De tror ofta att de är experter när de i själva verket är representanter för Sverige och regeringen. De hade inte koll på det. Förbättringspotential. Men nu här så ska vi genomföra det första regionala handslaget som genomförs. Och då så är det ni som här deltar i Europaforum i norra Sverige som känner att ni kan stötta och hjälpa till mycket mer. Mer med information till medborgarna. Mer med de mötena som sker på kommunal nivå som har EU-frågor. Och se till att fler människor deltar i utbildningar. Jag har nu gett mer pengar till Svenska institutet för Europastudier för att de ska kunna ha utbildningar för förtroendepersoner, för seminarium, för att förbättra sin hemsida. CIPC är jättebra, men när man går in på deras hemsida så får man spader. Alltså, man kan nästan inte läsa någonting. Det måste göras mer begripligt för människor. För det de gör är jättebra, men att föra ut det, det måste vi hjälpa till med. Och de själva också. Så att jag skulle vilja nu att Erik kommer upp. Och att vi gör ett handslag på det här. Du kanske vill säga någonting mer om hur du... Ja... Ser på vad ni kan göra. Ja, men vi är väldigt glada och stolta över att vara den första region här uppe i norra Sverige, fyra länen, att få vara med i det här handslaget. Vi tycker det här är viktigt. Vi vet ganska mycket om hur man gör, och i och med det så tror jag vi har ganska mycket idéer hur vi kan bli ännu bättre. Så att vi är stolta och glada över det. Tack så mycket. Då gör vi ett handslag på att nu är regeringen och Europaforum norra Sverige lite närmare här. Europaforum norra Sverige. Nu har vi tagit ett handslag på att öka informationen, kunskapen och inflytandet för medborgarna i EU-frågor. Tack så mycket. Tack själv.